Glimt Hockeymagasin presenteras i samarbete med Råums Maskin. Vi tar hand om era fastigheter och Elektra Lindblad. Ja, då ska ni känna er hjärtligt välkomna till Glimt och årets första hockeymagasin. Och eh, Två gäster och eh, våra två vanliga experter här. Roger Ragn-Johansson, välkommen! Tackar! Thomas Rundqvist välkommen! Tackar! Jag ska bara börja med En OS-turnering, tre OS-turneringar. Vi rullar det, vi tar det lite senare men vi startar upp Hemma, vad vi har framför oss här. Det blir ju inte riktigt, riktigt rättvist Thomas. Nej, som det är nu menar du med spelprogram och så. Nej, det är lite synd att serien haltar så. Det... Det är väl inte optimalt, men det är ju som det är. Vi har väl fått lära oss att handskas med det här och, och ta det efter det kommer och försöka göra det bästa av situationen. Ragge? Tråkigt för en, en hockeyälskare som har fulla omgångar och allt därtill. Men nu är det som det är och vissa lag, typ Färjestad, får spela jättemycket. Vissa lag har inte spelat på, på jättelänge och få då ett komplicerat Schemat kommer bli jättetufft för många lag och det kommer bli slitage och skador. Och vilket som är bäst? Jag vet faktiskt inte. Nej, vi rullar igång med att titta lite längst ner här där var ju under sista sista strecket Timrå-Djurgården. Djurgården har ju en utav snackisarna under hösten. Eh, eh, Ragge, vad säger du runt Djurgården? här Dicke är på väg in också. Ja, det är väl bra för ligan att han kommer in. Tar bort lite press på, på vissa andra spelare. Men att han ska gå rakt in och kunna rädda Djurgården det är jag mycket tveksam till. Menar, han har säkert tränat jättebra på hela hösten. Han har ju mest bloggat och gjort massa andra saker. Så att, men det kan vara bra för Djurgården. De behöver all hjälp de kan få. Vad säger Thomas där runt Dick och Djurgården och problematiken där uppe? Ja, det är... Jag vet inte vad jag ska säga. Det är, det är ju förvånansvärt att det kan gå så illa. Alltså det är ett formsvacker och man kan gå lite bom på någon rekrytering och det ena med andra men att ligga så långt efter, efter halva serien, det, det är förvånansvärt. Det känns mycket. lite konstigt, jag menar på din tid där så matcherna mot Djurgården var ju finaler oavsett vilken tid på året det var. Ja, men man ser, man kan inte leva på gamla meriter utan man måste hela tiden ligga i, i framkant på utvecklingen och liksom jobba hårt för att hitta rätt i rekryteringar och ut, utveckla sina spelare och så vidare. Men det skulle förvåna mig mycket. Det skulle, det skulle inte vara bra för ligan om Dick kan kliva in och dominera helt plötsligt som inte har spelat på hela hösten. Men... men ja, lite längre fram så kanske han kan bidra något sådär i alla fall. Mm. Han bidrar med rubriker i alla fall. Det är Djurgården-Timrå där nere. Timrå har lite mindre matcher spelade mot dem framför. Det. Vad säger du om Timrå? Ja, de har gjort det bra. De har väl träffat lite rätt. Det var väl innan sista sändningen de fick in Pontus Åberg som har gjort några matcher nu och gjort lite mål. Va? Så att, eh, men däremot Djurgården, det, det har varit för oroligt. Man, man sparkar tränare. Eh, Jocke, sportchefen, går ner i båset ena veckan. Nästa vecka hoppar han av. Klart att det blir en turbulens som inte är bra för något lag. Va? Och är det då i Stockholm som har jättehöga krav på dig så, så blir det inte bra för, för hela gruppen och de kommer få det tufft. Det ska ju vara ett mirakel om inte de ska hamna där nere. Mm. Ett mittfält har vi här också med Oskarshamn, Leksand, Örebro, Linköping. Eh, runt det, Ragge? Ja, det är ju bra lag. Ja, men där har vi två lag som, okej okay, nu har de spelat kanske, nu har inte jag exakt koll på hur mycket matcher men vi um, har pratat gott om Oskarshamn och Leksand hela året. Och, och Linköping studsar och, och gör lite bra matcher här och där. Va? så att, eh, Sen är det väl Örebro som har i år kanske hittat ett sätt att inte vinna de jämna matcherna. Det har man gjort tidigare. Men så här långt så, så är det de som får en poäng här och man förlorar där. Va? så att, eh, De har väl lite att jobba på. Mittfältet eh, Thomas. Ja, nej, men det är väl som som vi säger här, att det, det, det är ju lag som blandar och ger lite grann och, och i långa loppet så, så räcker det inte längre än vad tabellplaceringen säger. Det, de blixtrar till ibland och, och, och gör ett par, tre bra matcher och sen är de tillbaka i, med sämre prestationer och sådär. Men ja, det, det är nog som det kommer att bli. Mm. Topp 6 har vi här också då, Rögle, Luleå, Skellefteå, Frölunda, Färjestad tillbaka inne där. Nu har man ju spelat lite mer matchväx. Om vi väntar med Färjestad lite grann, men vad säger du runt topparna i serien och de som ska kanske vara favoriter ända in i kaklet? Ja, nej men det är väl förväntat. Jag tror ju fortfarande att det kommer att stå mellan tre lag och det är ju Rögle, Frölunda och, och Skellefteå tror jag som... Eh, men, eh, Sen hänger ju allting på nu, hur, hur tufft blir spelschemat för vissa lag? och mm. Får man vara skadefri? Och Rögle och Frölunda här också, som har gått långt i CHL och så vidare. Så att det, det får väl visa sig. toppgänget, mm, är top det topp sexa? Ja. De, de är bra va? De är bra varje omgång. Och de kommer vara där uppe, helt klart. Och, och Luleå nu, nu har de Lassinantti som är tillbaka i den formen han har varit i tidigare spikar igen i stort sett varenda match. Där, eh, vi säger Karlstad, kunde Färjestad lätt med, med 2-0 efter halva matchen. Det står 0-2 och sen blir det 0-8. Sen åker de ner till Göteborg, och är ganska utspelade och då håller han nollan igen. Va? så att, eh, Det är en trygghet. och Sen kommer Valtter tillbaka från JVM så att eh, de, de kommer bli tunga på slutet. Det känns som att topp sex, vi väntar med där men alla de här lagarna kan ta ett kliv till och bli Ja, men det tror jag. Och äh, äh, Frölunda. Det är, det, är de ja, det är de bästa lagarna? Det är de bästa lagen. thomas vet jag gillar ju Skellefteå. Men om vi pratar Rögle och, och, och Frölunda så, så har de gått ganska hårt med CHL. Så att, äh, jag tror inte de kommer bli sämre, snarare tvärtom. Du tror att det kan... Det är vilken av de här lagarna som hittar rätt här nu? Ja, jag tror det. Och det, är, det är klart, det är många saker som kan spela in och med skador och så vidare. Men, men, jag tror att det kommer att bli så. Om jag får hoppa in igen. Du, du ser ju Frölunda. De, de plockar in Nolinder, mm. eh, Andreas Borgman som de har gett eh, tjocka, feta kontrakt. Jag har 9-10 backar. Ner. Ja, precis. Och, och det är väl bra i ena, ena stunden. Men dels också är det ju... Vissa behöver ju den istiden. Och de har gått bra innan de plockar in de här två sista pjäserna. Så det blir också intressant att se vad som händer i hierarkin på backsidan. Sen om det är fördelaktigt eller inte, det, det får vi se. Vi mm. ska gå in på laget som vi följer mest här. Efter en tuff, tuff höst här som det har varit, då, så har trots allt, nu pratar vi Färgesta BK här. Först försvinner Peter Jakobsson. Nu kanske jag inte tar allt i rätt ordning, men Peter Jakobsson. Sen så byter lagkapten Wikstrand bort, Johansson in. Wallin in, Börja för lite mer lugn. Haukeland försvinner, vi har äntligen en etta i laget. Där många, det, det, det är sån här nya gänget som man kom in. Ja, då har det varit två jämna målakter, eller två ojämna, men jag inte har inte känt att har haft någon matchvinnare som man kan lita på. Nu, nu, nu tycker jag det, det är det på, på målaktssidan. Vad säger de om Thomas? Nej, det är ju som du säger, det har ju varit en orolig höst och det, resultaten kom ju inte alls. man hade hoppats på och förväntat sig utan det blev ju ganska kraftig uppförsbacke. Och Men jag tycker väl ändå att det vi, det vi efterlyste sist med och trodde att när Wallin kommer in så börjar det för lite mer lugn och ro. Och det tycker jag mig kunna se. Ja, men det känns lite grann, att grann att, som tidigare, när du och Håkan. Ja. Stänger dörren sen, lite grann och nu tar vi detta. Ja, och sen så är det ju naturligtvis så att vissa spelare har höjt sig, som vi har gått och väntat på. Och försvarsspelet ser ju mycket, mycket bättre ut nu, när man är mycket aggressivare i egen zon. Det är mycket bättre backchecking och och så målvaktsspel naturligtvis är ju en trygghet när det går åt rätt håll. Mm. Det var ju som raggare, det var ju inget grejer som hände, vad säger du? Det är klart det är skönt för gruppen att det blir lite lugnare. Va? Och man håller det inom, inom dörrarna. Och det skrivs inte lika mycket och det pratas inte lika högt kanske. Så att det pratas ja, mer sport nu också. Ja, det är väl ganska viktigt. Ja, mm. det, det, inte vem som ska sluta och vem som ska bli sparkad och allt sånt. Ja, nu är det... ja plus att jag tycker man har hittat kanske ett sätt i, i matcherna att eh, vissa spelare, inga namn, ingen nämnde, ingen glömd. Man chippar in på ett annat sätt. Eh, man behöver inte slå ett flippas varje byte. Man behöver inte göra en dragning varje byte utan eh, man spelar lite smartare. Och, och Då vet man ändå att eh, det finns kvalitet bakom det här. Kanske bara enkelt spela sarg ut ibland när det behövs för att lätta på, på vissa saker i spelet. Vilket gör att det är många pusselbitar som börjar falla på plats. Och, och sen är det olika spelare som kliver fram. Vi är inte beroende av att det är samma killar hela tiden som levererar. Med tanke som matchen när det är Martin som avgör som av ena dagen är center, nästa dag och, och Det är också en styrka som grupp att du förlitar dig inte på, på vissa hela tiden. Och nu har inte Linus, som är kapten, varit med på slutet. Man vinner ändå. Eh, vi väntar fortfarande med Linka med sin, sin skada. så att Det finns ett sparkapital, plus att vi väntar fortfarande på ett, på ett powerplay. Eh, och Får du de bitarna att in i det här pusslet, så, så är man ju där man ska vara. Mm. Mm, vi börjar på målvaktssidan. Här är en annan som har följt detta ganska länge. Det, det krävs ju att man har någon av de absolut bästa målvakterna för att kunna, kunna vinna gå hela vägen. Eh, nu har man haft under de här åren som har varit här så har man haft eh, två osäkra målvakter skulle jag kunna kan, kan man göra Gör de misstag så får de inte spela. Nu är det glasklart och, och han har ju tagit detta hela vägen för Det syns ju att han, han har tagit kliv nu. Ja, det är absolut. Det var nog det här som, plus att han fick vara här en liten stund och komma igång och så fick det här förtroendet också då? Ja, det tror jag att eh, du är du en målvakt av den kalibern, så med den eh, meritlistan liksom, så, så vill du ju spela. Du vill ju inte sitta aha, hälften av matcherna på bänken, utan det är klart att han vill spela och ju mer han får spela, så blir han ju bättre. Sen är det ju alltid så med en ny spelare att ibland tar det lite tid innan man kommer in i det och det, det var väl inte så lätt för honom att komma in där i, i sen höst med med det läget laget befann sig i också med, med allting runt omkring och sådär. Så men nu har det ju blivit lite lugn och ro. han har vuxit in i sin roll och, och det ser betydligt bättre ut. Mm, men så är du där, raggar målvaktssidan där? Ja, ja, men det, är, det är ju halva laget, jag menar om vi tittar tidigare på, på procenten de hade så var det inte speciellt högt under, under hösten. Och tittar vi nu så är han ju uppe på 91 till 93 procent och det är så du måste vara på den procenten om du ska vinna så att, eh, eh, Nej, Han ser bra ut. Mm, och det här att man har en etta när det har varit så, så länge sedan man hade en som man... Vet ja, Både för hans skull för allt. Jag skiter i om ni inte har någon mer målvakt nästan för jag är så trött på det Vad med osäkra målvakter. <laughs> ja, det pratas och det byts och det... Ja, det är klart att eh, som spelare så blir det en trygghet också. Man vet att... Eh, vi litar på keepern vi har. Vi vet att han kommer stå. Vi, vi, kan, vi kan släppa det skottet. Jag kan fokusera på den här grejen istället. Så att det blir ju en trygghet och ska du vinna någon, något, någonting så, så måste du ha en riktigt bra målvakt och det har man just nu för stunden. Men han är ju sån klass så det är bara att se till att han mår, mår bra. Ja, men det, är ju, det blir ju en kombination av bättre försvarsspel och ett bättre målvaktsspel. Det, det, liksom, det går ju som hand i handske det. Litar försvaret också på sista utposten där, då vågar ju de vara lite mer aggressiva och lite mer på också i egen zon. För, eh, för, Om det är alltså, gott att titta bak. Han ja, står i mål? Alltså, ja men han alltså, står i mor, en, en, en orolig hockeyspelare, han börjar oftast med och ta ett säkerhetsavstånd och befinna sig i, i, i mitt, Han vågar liksom inte kanske fullfölja vissa attacker och sådär utan han, han tror att han gör rätt om han är lite försiktigare, vilket är fel. Du måste gå helhjärtat in i situationen och sådär. Och det kommer ju oftast av om du litar på varann och det är ju inte bara på målvakten utan nu ser man ju också att man börjar lita på varann. att jag Gör jag mitt jobb så vet jag att den andra gör sitt jobb. Och det är, ju, det är ju så det måste se ut, det är ju ett lagspel så att det, det, det... är ju inte att en ska göra rätt och fyra fel, utan här måste man ju liksom... Alla måste ju vara på. Mm. Men när det agerat så här alltså, och, och nu har vi Färjestad äntligen efter alla år ett bättre försvarsspel. Backsidan, vad säger du där Man satt ju upp Virtanen och, och Wikstrand till exempel och det ser bättre ut nu på backsidan. Ja, men det... det... Ljuder inte på lika mycket chanser. Nej, men det, Allting hänger ihop. Vi har suttit här på hösten och pratat om att de matcherna vi får en bra backcheck, så vågar backarna stå upp på ett helt mm. annat sätt. Och de här små sakerna just nu i den här perioden, så, så fungerar det. Och, eh, det är kanske det som har varit skillnaden på Färjestad kontra Frölunda, Luleå och Rögle. Med, med deras tränare, skulle jag vilja säga. Att, kraven på att det är lika viktigt att göra den backchecken som att Göra det avgörande målet. Och kommer du dit och alla köper det, ja, då kommer du också som lag bli mycket, mycket bättre. Ja, det måste ju kännas skönare för spelarna nu. Ja, får du in ett stabilt försvarsspel, då kan du också vinna matcher där du inte är på hugget. Gårdagen är ju ett bra exempel på det. När de, det är ingen vidare hockeymatch, men de vinner ändå mot Brynäs hemma. Och det är ju för att man inte släpper in så många mål, utan det räcker att göra två mål, så så vinner man matchen. Istället för att du måste göra 5-6 för att du har släppt in för många. Så att det, det, nej, som det, de sista matcherna. Det, jag tycker det ser rätt så bra ut. Du plussar för baksidan? Ja, ja, hela laget är ju... Alltså, man måste ju skilja på... När försvarsspel spelar ju allihop när motståndaren har pucken. Så att, eh, och det, det hänger ju ihop där. Hallå, jag lyssnar på farbrorn och håller med. Ja! På här då, det är, det, är, det är många som har höjt sig där också. Då, och jag tänker på sån som Rydahl, han är ju kraftverk. Han är på den nivån som han var innan han blev skadad, då, när han blev utnämnd till lagkapten. Han är där nu och det är ju fler med honom. Peppe Lund kommer in, kanonkille. Behöver inte fundera på om inte han kommer att, att göra sitt då, och också vara sugen på att komma hem så att han kan spela både center och se Ser bra ut på forwardsidan nu. Ja, men det gör det. Och jag menar, det har vi egentligen gjort hela tiden, men det har hänt något. Ja, men plus att med Peppas intrång, det, vi blir lite bredare. Mm. Eh, vi har råd med någon skada. Eh, sen har du också Lukas Forsell som har fått sina matcher här och, och, och gör det riktigt bra. Eh, en spelare för framtiden. Så att nu kanske du inte behöver spela en, en spelare som har lite skavanker, utan ja, men han kan vila idag för att vi har en annan spelare att stoppa in. Och det är ju också oerhört värdefullt. Och, och kan man bibehålla det här nu, och, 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 för nu spelar ju faktiskt jättemycket matcher och det är ett tufft program för dem. Och ändå lyckas hålla ihop det på, på så bra. För sen när de andra lagen kommer in och ska spela, du vet du kan ju kanske få spela 3, 4, 5 matcher i veckan för att få ihop det här. Och det är inte heller jättebra, jättepositivt, det blir slitage, nyckelspelarna blir än viktigare. Och kommer du då i en, en dålig fas med att du förlorar matcher, då blir det oerhört jobbigt för de grupperna. Mm. Och Framförallt centrallinjen här då på centersidan. Här, där har vi också Jakob de la Rose som... Han har spelat i stora fina klubbar bort i januari. Så kanske kanske har är en undanskymd roll. Då, men kommer in, det är ju, det är ju ett fullblodsproffs där. Absolut, han kommer ju bara bli bättre och bättre. Ju längre säsongen går. När han, men han har, jag tycker ändå att han har gjort rätt för sig så här långt förvartssidans sammanfattning i laget? Ja, det är väl... men önskar ju powerplayet då som, som ska komma igång men eh, nu har vi börjat i rätt ände. Eh, bygger bakifrån och gör de sakerna rätt va? Så, så förr eller senare så hoppas vi att eh, en sån viktig del som PP också faller på plats för då... Det behövs om du ska vara topp sex. Det är ett eh, ryggigt sparkapital han har där. Mycket. Ja, nej, men så är det ju. Det är ju... Det har man sagt i alla tider att det är special teams och målvaktsspelet som avgör när du kommer till en final, ett finalspel. Men det, mycket har blivit bättre. Sen är det väl bra att det finns lite att jobba på också. Men vad säger du? om den annan känner när de åker ner och vinner faktiskt över Rögle nere i Ängelholm regelrätt tycker jag. då, har inte chans att de varit nära där förut. Nej, och det, är de inge, man... det är ingen lätt uppgift, men det är ju... Det är också ett steg? Ja, absolut. Men det är ju så när man... När varje kille gör sin uppgift, så att säga, då, då, och bidrar och är engagerad då, då har de ju lag för att ta en sån match. Men det är ju, det är ju många som har alltså, vi pratar om Rydal. Det är ju å, å, otroligt viktig spelare att liksom, sända signalet till. Resten av laget och nu börjar ju... Går konstant! Ja, konstant. Nu är ju Viksten tillbaka lite grann där också. Så det, alltså det, är ju, det är så lite som behövs. Vi har ju fortfarande kanske två, tre som vi väntar på och som eh, man hoppas det ska släppa för också så att eh, de är väl inte klara än med att toppa laget utan det kommer nog bli ännu bättre om de så Vad du den, men, men så är det ju. Jag menar det är väl... Jag tror det är många procent till att ta av i hela gruppen. Men ifrån det som har varit till nu så, så är ändå på rätt väg och, och det måste kännas jätteskönt för gruppen. Och då spelar det egentligen ingen roll vilka man möter utan får in det här att det är samma jobb varje byte, varje, varje match. Hemmaplan som bortaplan. Ja, då kommer du kommer att vinna fler matcher än du förlorar. Mm. Vad säger du om ligan i stort då, Ragge? Ja. Jag tycker det är många matcher som är bra. Det är mycket bra spelare tycker jag. Det är en hög kvalitet. Sen är jag impad av Rögle och de här lagen som omgång efter omgång, de bara kör och levererar och de har målvakter som är lika bra varje match. Det är många lag som gör det fantastiskt bra. Det är ju som det är nykläckta nästan. som var i slutet av 70 början på 80-talet. De får börja vara med och kunna vinna. Du var ju med då. Ja, det blir en det, annan feeling. Ja, sen är det ju lite så också att framgång föder framgång. och, och Ju mer de äh, vinner, ju bättre blir de så att säga. och Så får de inga långa svacker De åker inte på en fem, sex raka. Utan åker de på två, ja men då vinner de den tredje sen. Och sen är de tillbaka på vinnarspåret lite grann. Va? Och det är ju och sen har de ju då de lag som ligger i toppen där, där har ju special teams fungerat tillsammans med ett bra målvaktsspel. Så att det, det är klart att det, då får de några extra poäng av farten. Mm. Jag tänkte träna frågan här också med Färjestads del. Alla tänker Jörgen Jönsson, wow! Vad va säger du, Thomas? Så sa jag också. Jag, mm. jag blev jätteglad när jag läste att han var på gång. För det... Eh, det är ju en kille som vet vad som krävs för att vinna. Han har varit ute lite grann och skaffat sig erfarenhet på annat håll. Eh, för mig är ju han en, en genuin färjestadare och, och, och jag tror att han skulle vara väldigt bra här. rätt man. Okej. Ja, men så är det ju. Absolut. Du har varit med vunnit med honom. Ja, och förlorat också. Oh. <laughs> Skämt åsido. Men framförallt vunnit det, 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 har, det har ju gått ett rykte här eh, ett tag att det eh, är Jörgen Jönsson och Christer Olsson som ska komma i ett paket. Mm. Och då har det varit antingen Färjestad eller Växjö. Och det, det sista vi läser nu är att det är Växjö. Men så länge det inte är bekräftat så, så hoppas vi. Så hoppas vi Och inte lägger någon energi på det. utan eh, det är som det är. Vi får se när det blir bekräftat. Färjestad en det är inte vem som helst som kan ställa sig där. Det. Ja, det, det har ju varit lite, för vi säga, det, han har ju inte kanske varit som de här som har varit tidigare tidigare meritmässigt och sådär man för att man ska, så, så krävs det lite. Jönsson hade varit ett alternativ. Ja, men jag säger att en hel stad som, som vill ha ett, ett tungt namn känns det som. Wallin var ett tungt och då lugnade sig hela alltihopa. Jag kan tippa på om jag får ett, ett tungt namn till. Ja, men då kanske Wallin är rätt man och hitta rätt tränare kanske. Mm. Om han nu ska byta. Okej. Okay. Ja, ja, men den serien så har vi ett OS på gång här också i närtid. Jag vet ju du har spelat tre. Thomas eh, Ragge, du har spelat ett och du vann. Jag var med och vann 94. Mm. Det här är ju det största vi kan vara med på, många av dem. En förstår ju alla spelarna. Hur är det att de har spelat OS? Är det spelat spela så OS? För mig är ju OS väldigt speciellt. Så som idrottsutövare så är det ju grejen att umgås med de andra idrottarna också. Att man är... Eh, hela olympiska truppen är tillsammans och man går och tittar på varandra. och så där. och man, man firar när någon har vunnit och så där i OS-byn och så vidare. Och sen är det ju väldigt speciellt då med alla liksom fans och alla länder och sådär. Så det är ju det är många länder på plats som man inte brukar se på en vanlig VM-turnering. Liksom. Det blir ju så mycket större på ett OS då. Så att, men det är ju inte roligt att åka på ett OS där du ska vara i en bubbla. Du är helt instängd och du får inte gå och titta på de andra. och du, Ingen publik på läktaren och så vidare. Det, det känns konstigt. Oavsett ja, vad det du var ju i Lillehammer. Det som Thomas säger, och, och, i alla fall i Lillehammer, vi, vi hade ett eget litet hus, Sverigehuset, var, där, vi, där vi samlades. Alla som var lediga för stunden. Och vi firade med Ahlgrens när, när någon hade vunnit. Och, och det var fantastiskt. Du fick man? bob bobåkar eller något sånt? Ja, typ. Men jag kan inte se mig själv sitta i ett rum i, i, i Peking. Jag vet inte ens hur wifi fungerar och får inte träffa någon annan och ingen publik. Det låter som en lång månad. Mm -hmm. ja, vi, får, vi får se här då. Och, äh, vi ska avsluta här. Med, vad, vad, vad tänker du om framtiden här då, de närmaste veckorna? För, det ändrar sig ju hela tiden. Här, vad, vad tänker du när det gäller de närmaste veckorna? Dels att man får fortsatt eh, friska. Men sen att eh, även om andra lagen blir friska så vi får en normal avslutning med tisdag, torsdag, lördag och eh, får det här suget tillbaka. Förhoppningsvis så eh, coviden kommer dala så att eh, nya restriktioner så att vi får ha lite folk på matcherna. Dels för klubbarnas ekonomi men också för spelarnas skull att eh, det är mycket roligare att spela inför publik än tomma läktare. Thomas? Nej mm. ja, men så är det ju. Man hoppas ju alltså, ju, ju längre säsongen går, ju roligare det blir det, ju mer spännande och då vill man ju naturligtvis att det också... Den inramningen ska kunna få komma till med, med publik och den stämningen som blir. Och en del uh, säger ju om att uh, den här omikron, den, den går rakt upp och det blir en svår smittspridning men sen lugnar det ner sig ganska snabbt också när man väl har nått toppen, så vi får väl hoppas på att det scenariot stämmer och att vi, publiken snart är tillbaka och att det kan bli en rolig vår. Mm. Jag fick en känsla förra året att får man le och spela mycket matcher så man har många fler spelade och ändå ligger lite högre upp i tabellen. Det här att spela i det är inte enkelt. Nej, det är jättesvårt. Alltså det, det, det är ett slitage som är oerhört. Det är inte bara matcherna utan det är ju alla resorna som är, som är lika tufft många gånger. Då gäller det att ha en, en bred trupp och, och sen få vara skadefri. Men ska du spela så mycket matcher så kommer det bli skador. Och den är ganska jobbig. Om man ser fram till max här. En ser på tabellen under tiden och en ser vart den ligger och en jämför. Och alla lä, alla läser höger. tabellen. Det, mm. Den som det att ni säger höger. att han inte gör det, han ljuger. Men, men det är, visst är det så. Och det är ju roligare att gå till jobbet när man ser att man är med. Nu har man ju spelat några fler matcher men det är ju inget som säger att de Andra lag man att har tagit vinna. de poängerna Man har tagit de och de är lika mycket värda i, i september som de är i februari. Så att, eh, Ta allt du kan så fort som möjligt så att du får lite arbetsro. Att, eh, så som vi sa tidigare, framgång föder framgång. Ju mer man vinner, ju bättre. Ju mer kommer trycket att lätta och ju, ju, ju lättare det blir det att spela ut. Och. Så vi får hoppas på det. Thomas Rundqvist, frågar Johansson. Nu håller vi alla tummar för att det ska hålla i och det blir mycket lir och att eh, Färjestad trycker upp lite, lite grann efter andra för att hitta toppform till lagom till playoff då. Det gör vi, så gör vi. Stort tack för att ni tog tid också. Tack, tack. Ja, och till er andra här då också. Ni följer väl Glimt TV på Sappa Tele2 och Telia. Ni följer oss på sociala medier, Twitter, Facebook, Instagram och eh, vår egen play-sida glimt.tv. Håll i hatten nu, vi, vi hoppas på mycket bra ishockey framöver. Och bra sport överhuvudtaget. Mm. Glimt Sports Hockey Magazine presenteras i samarbete med Råums Maskin. Vi tar hand om era fastigheter och Elektra Lindblad.